Det här kommer vi in på när vi nu går vidare och tittar på hur samhället ser ut, hur utvecklingen är och vad vi kan ana om framtiden. Det här är en liten fascinerad kille som tittar på världens största glödlampa. Det är några år sedan det här är taget. Jag ska säga också att alla bilder här är publicerade enligt det som heter Creative Commons. Och de allra flesta här, de kommer från Flickr och från något som heter The Commons. Utan att fördjupa sig i det så är det alltså fritt att använda de här bilderna, kan vi säga. Fascination för teknik och teknikutveckling. Det är lätt att mista perspektiv. Det gamla filosofiska uttalandet om ett träd som faller i skogen och så vidare får en ny innebörd. Finns verkligen, hörs verkligen det här trädet när det faller om ingen twittrar om det? Och just Twitter är ett exempel på någonting som har blivit en självklarhet för väldigt många människor. Men det är inte så gammalt som det här ger intryck av den här affischen. I och för sig en kul affisch. Men det är faktiskt inte så. Hur länge har vi haft Twitter? Det här som har blivit en så självklar del av mångas liv. Det är inte särskilt länge. Juli 2006 introducerades Twitter. Och det visar ju lite grann då utav den otroligt snabba utveckling som sker och hur våra mönster och beteendemönster på nätet och så vidare ändras hela tiden. En ännu större aktör på nätet, det är ju Facebook. Och man räknar med alltså att i mars 2011 fanns det 600 miljoner aktiva användare av Facebook. Facebook har ju slutat öka och just nu så till och med har man sett en liten minskning. Men det är ändå helt otroliga siffror. 600 miljoner användare. Hur länge har Facebook funnits? Det måste ju funnits jättelänge. Ja, det introducerades i februari 2004. Alltså med lite perspektiv, en väldigt ny företeelse. Och om 10 år. Eller om 7 år? Eller om 5 år? Vad kommer det vara som är stort då? Kommer det fortfarande vara Facebook? Eller någonting annat? Smartphones vet vi blir vanligare och vanligare. Och det är ju egentligen små datorer som vi går runt och bär på. Och som vi kallar telefon. Men som är så mycket mer. Och bara för att få lite perspektiv på hur stort det är. En relativt ny företeelse egentligen. Var tredje såld mobil idag är en smartphone. Och man räknar med då att hälften av alla mobiler i Sverige kommer att vara smartphones om ungefär ett halvår. Och det här är skrivet då i juni 2011. Teknikutvecklingen går alltså otroligt snabbt. Våra beteenden ändras. Några som tittar på det här varje år, det är det som kallas .se, som alltså handlar om den svenska toppdomänen som det kallas .se. Det är alltså World Internet Institute, som är ett svenskt institut kan man säga då, som arbetar med att titta på olika vanor omkring internet. Vi ska bara titta lite snabbt på några saker som gäller de vi arbetar med, barn och ungdomar. Och det här är lite siffror på hur ofta man använder internet i olika åldrar. Och ni ser att när det gäller barn så är det naturligtvis ganska få som använder det dagligen fortfarande då i de allra yngsta åldrarna. Men det är ändå ganska många som gör det någon gång ibland. 84% av alla 68-åringar. Och vi ser att kommer vi upp längre upp i åldrarna, skolåldrar kan vi säga, lite högre skolåldrar, så ligger det upp mot 100% som använder internet. Och dagligen
Ja, vi har till exempel då 16-24-åringar, 92% använder internet dagligen. Det här är kanske en ännu mer spännande, ett spännande diagram, för det här visar utvecklingen. Det handlar om hur många som har använt internet i olika åldersgrupper. Och enkelt uttryckt så här. När började hälften av en åldersgrupp använda internet? Alltså 1997 använde hälften av alla 15-åringar internet. 99 var det hälften av alla 14-åringar. Och så ser vi att åldern på de som börjar använda internet sjunker. Och idag är vi alltså nere på hälften av alla 4-åringar som faktiskt använder internet. En otrolig utveckling. Hur ändras då det man gör på internet? Ibland kanske vi har en uppfattning om att det är mycket spel och mycket andra saker. Och det kan det säkert vara, men vi ser att de här alldeles vanliga aktiviteterna på internet, e-post, faktainformation, chatt, det är de som ökar med stigande ålder. Och ni ser att när vi kommer upp till slutet av grundskolan så närmar det sig 100% som faktiskt använder de här funktionerna. Det man kan ta med det är också i det här, det är i takt med tekniken så kommer ju naturligtvis inte det vanliga samtalet att tappa betydelse. Det här tycker jag är en intressant steg där man har försökt att visa då hur närheten i kommunikation förändras från Twitter som är minst närhet och sen vidare upp till 10:an där som är ett samtal ansikte mot ansikte. Och det är viktigt att ta med sig det här. Var i skolan ska vi ligga? Vad är det egentligen som vi vill åstadkomma? När kan det fungera med andra former av kommunikation? När måste vi faktiskt välja att tala med varandra? Både som arbetskamrater och till våra elever. Det finns lite andra undersökningar. Medierådet tittar varje år på ungar och medier, alltså på ungdomar och barn och deras medievanor. Vi ska ta det här ganska snabbt, men det här är vad som finns i deras rum. Och vi kan säga kort att i åldrarna 9-16 så är det dryga tredjedel som har dator i rummet. En vanlig dag, hur lång tid lägger man då på olika aktiviteter? Ja, det är fortfarande så, ser ni, att traditionellt media som tv till exempel och film dominerar. Samtidigt så är ju film idag svårt att säga. Man tittar ju lika mycket på film på datorer som på tv kanske. Men vara på nätet ser ni att unga, och då pratar vi om de som är tonåringar kan vi säga, de tillbringar mycket tid på nätet. Nyheter får man ändå fortfarande mycket från tv och kanske förvånansvärt nog väldigt ofta från vanliga papperstidningar. Men internet kommer ju mer och mer och det här är naturligtvis viktigt för oss i skolan. När i vår mediautbildning utav våra elever lär vi dem att ta till sig nyheter på internet på ett rätt sätt. Man kan säga så här att i de äldre åldrarna så håller nyheter på internet att komma i fatt papperstidningar och tv. Och då frågan om vad är det för nyheter man tar del av på internet. En sista diagram här. Det här handlar om föräldrars oro och vad som egentligen händer på nätet. Och naturligtvis är föräldrar oroliga. Jag har varit orolig själv som förälder och är orolig. Det ligger nog i föräldrarollen. Men det visar ändå att det finns en stor oro för olika saker. Men att det har ändå en betydligt lägre bäring i det verkliga livet. Det är alltså
ganska få som har råkat ut för de här sakerna som föräldrarna har varit oroliga för. Det finns dessutom något som heter småungar och medier. Och det handlar om ännu yngre barns erfarenheter. Då är vi nere under 9 år och ända ner till 2 år. Här har man alltså fått gå också på intervjuer då utav föräldrar för att få fram de här siffrorna. Och vi ska inte fördjupa oss igen, men ni ser att även under skolålder, under 6 år, så är det fortfarande ändå så då att TV dominerar, men att nätet kommer allt mer, kan man säga. Och det här mörkröda som alltså är varje dag, det ser ni, det är ganska få, men om vi tittar på flera gånger i veckan eller en gång i veckan, så är det ändå häpnadsväckande höga siffror när det gäller till exempel att vara på nätet. Mobilen kommer ju också mer och mer. Reklam. Upplever man att barnet tjatar om att köpa saker därför att man har sett reklam? Ja, ganska ofta ändå. Och det här kan ju faktiskt vara något att ta till sig i skolan. Hur jobbar vi med det här med de allra yngsta barna? Att ta till sig reklam på ett bra sätt, att hantera reklam på ett bra sätt. Därför att en vanlig källa är ju internet när det gäller reklam. Till sist en liten bild av hur samhället i bemärkelsen vanliga människor, föräldrar, hur ser de på skolans roll? Det här handlar alltså om vem de tycker har det största ansvaret för att skydda barn och unga när de använder medier. Alltså egentligen träna dem att göra det på rätt sätt. Och då ser vi det att fortfarande så är det ju föräldrarna, och kanske inte så märkligt, det är föräldrarna själva som man tycker då har det största ansvaret. Men det är ändå så att skolan ligger högt här. Många föräldrar tycker ändå att skolan har ett ansvar när det gäller att skydda barn och unga i deras användande av medier. Och det här kan man tolka på olika sätt, men jag tolkar det framförallt så, alltså att vi måste utbilda barn att använda medier på ett rätt sätt, och inte minst då internet. Och där har vi en stor uppgift, tror jag, i skolan.